Ja. Mår din mamma? Hur många ungar har du? 72. Nej, ungar. Du har inga. Du är inte. Börja från början då. Men pappa är inte fin. Pappa är inte fin. Nej, du. Hvorfor er jeg ikke fin? Jag är fin. Jaha, men hvorfor er pappa ikke fin? Varför du har ring och t-shirt på dig? Jaha, fordi jeg har jeans og t-shirt på mig. Er det ikke fint? Nej. Nej. Jag har fick taj och fin skor Ja. och klänning Jaha. och blåsar. Og glasøjne. Og så er du fin. Då Aha. kan du inte. För du är inte. Må jeg ikke synge? Nej. Hvorfor må jeg ikke synge? Alltså, du har en pojke. Fordi jeg er en pojke. Oj! Ja, men pappa er en fin pojke. Og kan du vippe lillebror? Han var nästan. Må lillebror synge? Nej, Hvorfor? han är också en pojke. Jaha, er det bare tjejer, der får synge? Ja. Jaha. Mamma är en tjej. Er mamma ingen tjej? Mamma är en. Okay, jamen, så lad mig høre dig synge. Ja. Hur mår din gamla fader? Jag får. Nu får ni gå.